Lögner och hemlighetsmakeri finns i alla miljöer. Det blir oerhört laddat i en miljö där ytan är väldigt, väldigt viktig. Där syns också sprickorna i fasaden på ett tydligare sätt. Jag har valt att placera boken i en miljö, i en övre medelklassmiljö, där människor är oerhört upptagna av att vara framgångsrika. Noras bok handlar om jakten på det lyckliga livet och vad vi människor är beredda att göra för att få det. Det finns egentligen inga gränser. Åtminstone inte för Nora. För det handlar om gränslöshet. Det handlar om hur långt vi är beredda att gå. Och den ultimata vidrigheten, det är ju, måste ju vara att tortera och döda någon annan. I den här boken så har jag gjort research kring mänsklighetens allra vidrigaste verksamheter. Det är fullkomligt obegripligt vad människor kan göra med varandra. När man studerar och läser på om vad tortyr egentligen är. När man inser vad vi är kapabla att göra mot varandra. Jag har skrivit om Annika Bengtsson i 15 år. Och hon har på något sätt funnits med mig ännu längre. Jag tänkte väldigt länge på den här karaktären innan jag började skriva böcker om henne. Och jag tycker det är så skönt att hon får finnas och göra så fel. På något sätt är hon en besvärjelse. Om jag fortsätter att prata om henne och skriva om henne tillräckligt länge, då kanske vi andra vanliga dödliga kan få vara lite mer som hon. Ny Lisa Marklund. Efterårets stora krimi.